Ja, idag är det dags att skörda lite av varje. Lite persilja, fransk dragon. Så se om det finns något kvar av dillen. Vi har vår röda basilika. Selleri. Purjolöken. Ser jag några som är fina. Ringblommorna har vi gjort te på. Och så har vi ju lipstickan här. Så det blir väl lite av varje. Men det är lite vemodigt nu när vi går mot hösten och vintern. Jag har lite rosmarin. Kamomillblommorna har växt ut efter ett par skördar. Så det var dags att skörda.